Premiär om ett par dagar. Vad har du för tankar och känslor inför det? Jag är jättetaggad såklart. Det blir jätteroligt att börja säsongen redan nu. Det är ju lite tidigare än förra året. Jag tycker att det har gått jättesnabbt för säsongen. Jag tycker att vi är ändå redo för att ta utmaningen. Det kommer bli jättekul. Hur tycker du har fungerat under försäsongen? Jag tycker att vi har gjort det jättebra. Tempot på träningarna är mycket bättre. Kvaliteten även är mycket bättre. Lagsammanhållningen känns bättre. Allt känns egentligen bättre inför den här säsongstarten. Så det kommer bli jättebra. Ni har förlorat några matcher under försäsongen. Har det påverkat självförtroendet eller hur är stämningen liksom i laget? Jag tycker inte att det har påverkat självförtroendet alls. Förra veckan spelade vi mot Linköping. Det var en tuff match, men vi gjorde en jättebra första halvlek. Och även andra halvlek tyckte jag var ändå bättre än förra året när vi spelade. Så jag tror och litar på att vi har en jättebra självförtroende inom laget när vi går in och möter Örebro på söndag. Är det något specifikt du känner att det här kan vi göra lite bättre nu när det drar igång på allvar? Ja, vi kan dra ner så här enkla misstag, lite enkla bollar. Kunna spela bollen bort, alltså clear i vissa lägen och inte ta onödiga risker. Är det något du skulle vilja hälsa till supportrarna nu inför första matchen? Kom och heja på oss, det kommer bli skit nice. Solen skiner, hoppas jag, och vi kommer ha en utmärkt stämning på Skytteholm. Det kommer bli jätteroligt.